De dödsdömda i Sverige på 1800-talet, de sökte i allmänhet nästan alltid benådning. Kungen benådade dem och kungarna var väldigt försiktiga med att skriva på dödsdomar. De tyckte inte det var roligt. Och de flesta blev benådade utan de allra riktigt grova bovar som man ansåg. Jonas sökte inte benådning. Vilket är mycket ovanligt. I synnerhet som han hade blivit religiös och alltså blivit en bättre människa i dåtida ögonsätt. Men han gjorde inte det. Och det är mycket troligt att han hade blivit benådad med tanke på sin unga ålder och att han hade blivit en bättre människa. Så att han valde döden själv.